Hej! Nu har Joakim tagit med mig till en natedjungel. Det sticker upp ålnate här ur vattnet. Även lite borstnate. Det finns många olika arter av nate och nating som växer här. Vi är på kanske någon 1,5 meters djup, men ungefär hur djupt kan man hitta sådana här djungel? Ja, man kan hitta dem ner till ungefär 4-5 meters djup och de växer upp till ytan. Framförallt ålnate kan bli riktigt lång. Och vi står ju här på en mjuk botten. Det är liksom gegga och dy under våra fötter. I en havsvik i Östersjön. Och på sådana här mjuka bottnar så hittar man en riklig vegetation av olika blomväxter. Men de sitter fast där? De sitter fast i botten. Med rötter. Till skillnad på klippor och så, där vi har tång som inte har några rötter. Och vad kan man hitta mer? Är det bara ålnate? Och hade du mer borstnate? Ja, här har vi en helt annan typ av växt. Det är en slinga som man också hittar här. Möjor som är släkt med smörblommorna på land kan man hitta i den här miljön också. Och de växer också med rötterna fast? Med rötterna fast i dyn. I dyn. Ja, och så växer de upp till ytan. Det är en ganska stor säsongsvariation dock, får man tänka på. Så att en hel del av den här vissnar ner nu. Oktober ungefär. Och sen så kommer de igång igen på våren. Men hur geggigt är det här nere? Ja, man ska vara ärlig och säga det är en blandning. Det är inte bara gegga, utan det är lite grus och sand också. Något sånt här alltså. Ja, det här är... Det var ganska geggigt får jag säga. Men du, det är några stenar i alla fall. Och lite grus. Lite grus, ja. De tar upp näring både från geggan och från vattnet. Ja. Men om det inte är så näringsrikt i vattnet, inte så mycket näring i vattnet, då så tar de upp näringen mest från botten. Och det gör att de är lite mer konkurrenskraftiga i näringsfattiga förhållanden om man jämför med alger och så, som bara kan ta upp näringen från vattnet. Okej. Okay. Ja, men när man simmar den här djungeln nästan, så även om man inte ser så mycket just idag, för det är ganska dålig sikt, så kan man tänka sig att här borde finnas fiskar, mycket småkryp. Vad kan man hitta för mindre djur på de här, i de här miljöerna liksom? Ganska mycket snäckor, kräftdjur, insektslarver. Även några musslor sitter fästa på vattenväxterna. Och snäckorna och kräftdjuren, de äter mycket av det här som växer på ytan på... Alltså algpåväxten på bladen? Algpåväxt på bladen och så. Och sen när växterna vissnar ner, då äter de även av växterna då, när de börjar brytas ner. Det är en del av, de är de första som börjar bryta ner växterna kan man säga. Vi kan se om vi hittar kanske några insektslarver. Och det vita här, vad är det för något? Det vita är ju rotstammar. Från ålnaten? Just det här är en borstnate. Och så här på sensommar så börjar de lagra in socker här för att överleva vintern. Så de överlever väldigt mycket på att de lagrar in näring i... Så de vissnar ner, lagrar grejset i rötterna och växer upp på våren. Och växer upp på våren igen. Och det här är det som många svanar och andra sjöfåglar käkar på vintern. Ska du smaka? Okej. Man behöver inte skala eller något. Nej då, det är bara att käka. Visst då. Det är ganska okej. Jag skulle kunna käka det här en hel vinter. Det var inte direkt äckligt kanske? Nej, och den blir sötare senare på säsongen när vi kommer in i oktober. Då har den skickat ner mer socker i de här och de är större, mycket mer svullna. Helt okej. Okay. Men inte så delikat kanske. Jag vet inte om jag skulle palla vad svanen en hel vinter.